Alltså nu kommer hon Linnea igen. Alltså hon är så jädra jobbig, tycker inte du det? Ja, hon ska alltid tro att hon kan ta honom ifrån oss. Ja, och så tror hon att vi vill vara hennes kompis, seriöst. Ja. Hinner med till galleria sen, eller? Liksom, det är ju nya vårkollektionen och allting. Alltså vad tror du? Alltså nej, är du helt dum i huvudet, eller? Alltså vi vill inte vara med dig, du är en tönt, fattar du? Ja, fattar du. Vill inte du vara med? Just det, jag är för cool för det. Aja, ja. Att jag ens frågar dig från början. Tja Marit. Alltså du får inte säga det här till någon. Alltså det är ganska stor hemlighet eller så. Men alltså hänger du med till gallerian eller jag måste köpa en sak till min mamma. Hon vill röra dig imorgon. Kom. Okej! Hallå? Ska vi ses vid klottret om en timme eller? Stäng av musik, jag måste göra en väldigt bra nyhet. Eller, bra. Vet du vad jag såg igår på gallerian? Marit och Linnea tillsammans på gallerian. Ja. Nej, du ljuger. Nej, jag såg dem med egna ögon. De satt där typ och bara de var typ inne ber eller någonting. Alltså, va? Först går du till oss och frågar om vi vill med henne till galleria. Sen så bara för vi inte kan så går du till Marit. Alltså, vi kan gärna inte... Alltså, vi måste byta skola. Vi kan inte gå med de här tenterna, alltså. Alltså, hon kan inte bara... Alltså, hon kan bara inte tro. Alltså jävla vi, dålig stil. Sätt på musiken. Vi går till killarna och berättar. Såklart. Du har hört allt som är nytt. Ja, men då kanske du också hört att du och Marit var på gallerian igår. Vad var du fått det från, jävla äckel? Vad fan är det med folk nu för tiden? Alltså vad fan Marit? Vad fan säger du? Seriöst, nu har jag fått världens stora kärlek till dig. Lån aldrig ditt skit. Lån aldrig du säger till någon. Hon ska färd med folk.